Kanadis och matchen. Börja med Danny. Ja, en match där båda lagen har en varsin halvlek tycker jag. Tycker jag att Linköping är klart bättre än oss i första halvlek. Och leder rättvist med 2-0. Vi känner någonstans att de är väldigt bra när de får in bollen i boxen och känner sig starka i sitt huvudspel där, och vi har problem att hantera det. Men i själva spelet ute på plan så känner vi i halvtid att vi är lika bra och kan matcha dem. Och därför tror vi på att i andra halvlek att vi kan komma ikapp och göra både 2-1 och 2-2. Och sen när det blir svängigt sista 10-15 minuterna så kan det bli 3-2 åt vardera håll. Vi försöker gå för 3-2 och försöker undvika krysset. Men i det stora hela så tycker jag att 2-2 är någonstans rättvist idag. Melker stannade liksom matchen. Håller du med om att det var som två olika matcher? Ja, två olika halvlekar tycker jag väl att vi... Första halvlek är jag nöjd. Andra halvlek... På något sätt blir vi lite för låga i vårt pressspel och lite för försiktiga, vilket ger Vasalund energi när de skapar några lägen och sen får de in 2-1, vilket ger dem ännu mer energi. Vi försöker hålla upp det, men på något sätt så får vi inte grepp på det, och vissa spelare faller ifrån från ramen, och det blir lite för stora hål, och då skapar det förutsättningar för Vasalund. Så ja, andra halvlek var inte så bra. Var det ungefär, om du frågar Vasalund, den match vi hade tänkt? Ja, alltså vi valde att spela den här matchen 4-2-3-1 och vara kompakta centralt, och vi visste att Linköping har många nycklar att anfalla både centralt och på sina ytterkanter i två bra spelare som gör det bra och får in bollen i boxen, så att vi ville ha mycket folk centralt och ha mycket spelare i andra bollsytan när det blir inlägg och bollen liksom tar vägen någonstans. Jag tycker att vi gör det bra. Vi visste också att de skulle spela helplanspress, komma högt med 5-6 spelare, och vi försökte hitta hål genom de pressen utan att bli stressade och sparka långt. Jag tycker vi gjorde det bra, men vi hade lite för enkla bolltapp. Till andra halvlek så väljer vi att spela 4-4-2 och trycka upp två centrala forwards mot två mittbackar för att skapa lite mer en mot en situationen mot varsin mittback. Och sen tror jag vinden hjälper till att vi får momentum och övertag. Men vad säger du om förväntans matchbild? Inte på så sätt att det ska vara två halvlekar, men däremot arbetssättet Vasalund och förändringarna var väl förväntat i att det finns en möjlighet. Men för mycket bolltapp. Den andra halvlek hade jag inte förväntat mig på det sättet. Vi tappar bollarna. Det är för mycket bolltapp i andra halvlek. Vad det beror på, det vet jag inte. Det skapar ju förutsättningar för snabba spelare som Vasalund hade. Och ett snabbt spel, det ska de ha all cred för. Men för mycket bolltapp, vi gör för enkla misstag. Så det var inte någon förväntan. Nej, inte på det sättet i andra halvlek. Första halvlek... Vi har vetat att vi klarar av att spela den fotbollen, men andra halvlek vet jag inte vad det beror på än. Varför vi... Kan det ha haft något med de förändringar som Vasalund gjorde då efter paus? Ja, alltså det är säkert 100% att det är ju två lag på plan, så det är lite förändringar där och för oss att förhålla oss till. Ja, men samtidigt så spelar de med en fyrbackslinje i första också. I andra halvlek. Jag tror mer att det var att vi i tankar och sånt inte var där riktigt på rätt sätt, för att det blev inte så jättestor skillnad. De flyttade ju upp och hade många spelare i första halvlek också som vi fick ta hand om på en linje mot våra fyra. Så jag tror mer att vi
Jag vet inte om vi varit lite bekväma i att 2-0 omedvetet och sen när de får lite rörelse då blir vi lite kanske lite ställda på något sätt. Så det var inte vad jag hade förväntat. Kan det vara en mental fråga liksom, i och med att ni har liksom gått lite sämre poängmässigt på slutet och sen liksom att oj, nu har vi 2-0, nu måste vi hålla det här på något sätt? Eller? Ja, alltså, mycket kan det vara, ja. Jag säger inte nej och jag säger inte jag heller, men däremot så det viktiga är att varför tappar vi så mycket boll? Liksom, det där jag är lite fundersam över. När vi liksom, är det för deras press var bättre eller är det för att vi slarvade och slappnade av lite mer och tog lite svårare vägar? Det måste jag liksom titta på och analysera. Men jag har inget svar just nu, för att det var vissa lösningar vi gjorde det bra, löste det på ett bra sätt i första halvlek, vilket vi inte gör i andra halvlek, utan vi tar lite svårare vägen. Och sen om tabelläget nu, men nu har ni liksom det finns risk att liksom att öka differensen uppåt här. Alltså det är mycket matcher kvar. Det är fortfarande 2/3 av serien kvar, så mycket poäng att spela om, men det är klart vi behöver liksom komma in i flowet som jag sagt tidigare som vi hade i början, men jag hoppas väl vi kan behålla skadeantalet nere så vi får jobba tillbaka oss, för att man ser de spelare som har varit borta ett tag här som spelar inte är riktigt där de var innan de skadade sig på grund av att de inte har fått den tiden att komma tillbaka, men jag menar det. Så är det, man får liksom acceptera det, men vi gör det ändå första halvlek, kan vi liksom, kunde vi hålla det kanske en period till eller lite mer än första 15, då tror jag Vasalund kanske inte hade fått den energin. De kommer ut och har en bra period första 15. De trycker ner oss och vi kommer liksom inte få till grepp på dem. Det gör, tror jag, att det smyger in någonting i ja, det där du menar lite. Ja. Så, ja, kanske. Spelare nu vill lyfta fram så. Ja, men alltså de... Vi har ju fler, får inte säga, fler som gör bra prestationer i första halvlek. Sen andra halvlek... Visst, vissa gör det bra, men det är svårt just nu på, så här, på en gång bara. Efter en sån andra halvlek att få fram specifikt någon. Jag tycker flera gör det bra stundtals, men tappar huvudet. Det är inte lätt att tappa x antal spelare i organisationen. Då blir även de som var bra också lite sämre. Så jag är svårt att ta ut någon individuellt. Jag tycker att stundtals gör många det bra. Nej. Då tackar vi. Tack. Lycka till.